To the sound here in my heart, a melody I start but can't complete. And oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own, all 'cause you won't listen. Yeah. Jag satt den över. Alex, vad säger man? Ja, man kan väl, jag är väldigt glad att jag har valt att glittra guld tillsammans med dig. Det känns som en ära att få glittra kapp med dig. Tack. Ja, amerikanskt och mäktigt det kändes. Ja. Sådär, sådär, som man, när man skämtar om USA när de är mäktiga. Det är mycket som är Beyoncé med dig, så är det ju. Du är nästan atletiskt flawless och allting. Och du fortsätter att vara sådär perfekt, bara någon slags vinnarsegertåg. Men du tycker att det är bra, eller? Ja, ja, men, förlåt. Nadja, wow, vad bra det är! Jag där, jättebra! Yes! Vad tydligt det här! Bra, Per, bra, Per. Nadja, det här numret, det har en wow-faktor som jag inte har fått uppleva i Idol. Jag är så tacksam att jag får sitta på front row och se dig bjuda på ett vinnarnummer. Det här är alltså next level. Det finns ingenting att klaga på överhuvudtaget. Och jag har en sak att klaga på, det är mig själv. Hur kunde jag pudla så mycket förra veckan och säga nej, jag förstår inte. Och sen gick jag in i logen så och hörde reprisen och sa nej, jag tycker verkligen om den här rockgrejen. Jag upplevde någonting just nu ikväll. Det var som när han såg den här filmen Bodyguard när den kom med Whitney Houston. Mm. Och någonstans så tycker jag att du inte tolkar den på ett Beyoncé-sätt, utan jag faktiskt tycker att du tolkar den på ett Whitney-sätt. Mm. Båda är fantastiska sångerskar. Jätteduktigt. Alltså. Vad men, bra. Men Anders, eftersom du regnar storsångare över den här tjejen, så finns det också en Christina Aguilera sound, ja, i dig. Och äntligen. Den lilla edgen som hon har. Och det är fantastiskt. Bra, bra. Superbra.